Ena dagen så rusar börsen, andra dagen så rasar börsen. Dollarn ner, globalfonder ner, folk säljer i panik, köper i panik. Vad är det som händer egentligen? Börsen föll över 20%, vilket betyder att du och jag, vi har varit med om en börskrasch. Grattis! Frågan är, vad ska man göra för någonting? Ska man köpa? Ska man sälja? Vad ska man göra? Ska man köpa guld? Ska man köpa bitcoin? I den här videon så vill jag bara kort förklara vad som har hänt, hur jag agerar, hur man kan agera. Lite enkla tips helt enkelt. Jag tror de flesta har hängt med i nyhetsflödet om vad som har hänt. Trump. Det är Trump mestadels. Tullar, tariffer, vad det nu innebär, det vet du säkert med. Det blir dyrare för länder att importera varor helt enkelt. Amerikanerna själva har rasat emot Trump som har lanserat de här tullarna och tarifferna. Och börsen har reagerat både upp och ner flera gånger på detta. Och då kommer ju nästa fråga. Kan börsen fortsätta att rasa ännu mer tack vare detta? Ja, är svaret på det. Det är klart. Men vi ser ju inte effekterna än. Det vi ser på börsen är ofta det som speglas framåt i tiden. Många brukar ta ut vinsten i förskott på börsen, exempelvis om man tror att det kommer bli bättre i framtiden eller till exempel om man tror att det kommer bli sämre i framtiden. Men nu har börserna börjat studsa tillbaka igen. Jag spelade faktiskt in en video förra veckan och ganska snabbt så blev den väldigt inaktuell. Så det händer väldigt mycket just nu. Så det intressanta att veta det är ju hur mycket kommer det här att påverka världsekonomin, tarifferna och tullarna då. Och ifall det blir ett rejält handelskrig, hur kommer det påverka världsekonomin? För det är aldrig bra med handelskrig. Aldrig bra. Trump verkar vilja sänka dollarn. Dollarn har varit ganska högt värderad. För att han menar på att det gynnar USAs ekonomi, och det gör det ju ifall fler har råd att köpa varor och tjänster ifrån USA. Även om vi i Sverige kanske inte gillar en lägre dollar, för att som jag har tjatat om många gånger så har väldigt många svenska sparare köpt globalfonder för att man har fått en dubbeleffekt av att amerikanska dollarn går upp och globalfonderna går upp eftersom innehaven där i går starkt. Så här har vi sett en dubbeleffekt neråt där många sparare förlorat mycket pengar av att man har ägt globalfonder och att dollarn har försvagats, vilket har skapat en panik i Sverige. Blir det stagflation eller recession, då kan det bli blodigt. Absolut, det kan det. Men jag tycker att du ska hålla huvudet kallt. Hur ska man då agera ifall det är så att det rasar mer, ifall det kommer en till krasch eller liknande? Först och främst så måste du fundera på vilken sida du är på. Ska du köpa mer eller ska du sälja? Säljer du så kan det vara så att du säljer på en botten. Och om det är så att du köper, då vill jag att du ska lyssna på de här tipsen nu. Om du vill köpa fonder, ja, då kan det vara smart att du gör det tidigt på morgonen innan bryttiden för fonden. Det du ska tänka på är att det inte är säkert att du får köpa in dig i fonden på samma dag. Därför att det finns den här bryttiden då. Så jag brukar säga, om du vill köpa dippen när börsen rasar, som till exempel den där måndagen när börsen var ner 6-7-8%, köp istället aktier eller ETFer så du kommer in med en gång. Är det så att du är och jobbar vid den tiden 9:00 när börsen öppnar, ja, då får du helt enkelt skylla på maggen, lilla maggen, och kanske att du har druckit en kopp kaffe för mycket. Och sen så sätter du på dass och sen köper du för fulla muggar. För det är ju så, till exempel om du säljer även en fond så är det ju en fördröjning på kanske 1, 2, 3 dagar. Så många som säljer när börsen går ner, de bidrar till säljflödet så att dagen efter kanske börsen även faller vid öppning, men sen kanske den återhämtar sig under dagen. Och många tror då kanske att man kan rädda sina pengar genom att sälja fonden samma dag som börsen faller, men det får du inte. Utan då kanske du får några procent mindre för att du lägger en säljorder den dagen när börsen går ner för att det går igenom dagen efter. Och allmänna tips, jag har ju redan gjort en video om hur man ska agera vid en börskrasch eller hur jag tänker. Kolla gärna på den videon för den är väldigt sund att titta på så du får lite mer kött på benen kring hur ska jag tänka, hur ska jag hålla mitt huvud kallt när börsen rasar och mina pengar sjunker i värde. Men det är som vanligt,
Fortsätt att spara om du är en långsiktig investerare. Månadsspara, kanske öka till ett veckosparande. Köp lite hela tiden istället för att bara vänta varje månad. Så kan du sprida ut dina köp dag för dag. För som vi har sett nu så har det varit 8% ner, det har varit 8% upp, det har varit 3% ner, det har varit 5% upp. Det är sjukt svårt. Och just det där 10 procentenheter upp och ner kan göra väldigt stor skillnad på din avkastning. Så du vill ju köpa när det är ner så mycket som möjligt. Ifall du tror att det kommer återhämta sig upp då. Men nästa sak, det är ju vad ska man titta på till exempel i kvartalsrapporterna när företagen kommer in med rapporter nu. Vad vi har sett tidigare här. Idag till exempel rapporterar Avanza ett stort innehav i min portfölj. Och de gynnas ju väldigt starkt utav stöket på börsen. Så de tjänar ju mer pengar på att vi handlar mer. Och det gynnar ju dem. Men vissa andra bolag kommer kanske drabbas extra hårt utav tariffer, tullar. Och då får man läsa i vd-ordet vad de tycker och tänker. Så exempelvis, nämns något i vd-ordet om handelskrig? Påverkan i USA? Hur stor andel försäljning har de i USA ska du titta på? Hur mycket påverkar en svagare dollar deras business? Har de inköp i dollar? Eller säljer de i dollar? Exempelvis, hur påverkar det dem då? För nu är det ju rapportsäsong och det betyder att många företag kommer att rapportera. Och Hexagon exempelvis kom ut med en vinstvarning. Därför att de menar på att börsstöket och det här oron för handelskrig påverkar deras försäljning negativt. Men även valutan. Så det är viktigt att du håller koll på dina bolag som du äger. Och här är lite olika investeringar som jag till exempel äger som jag anses lite defensiva sett till det här stöket som är just nu. Ett bolag som jag plockat in mycket pengar i på senaste tiden det är Millicom. Millicom anser jag är ganska defensiva, handlas ganska billigt, har en ganska hög utdelning också. Kommer inte påverkas jättemycket av börsstöket som är just nu. Nelly som jag också äger, de påverkas positivt utav en lägre dollar för att de har mycket inköp i dollar och säljer enbart eller mestadels i Norden. Så de kanske till och med tjänar på det eftersom att de då har billigare inköp eftersom de köper i dollar. Avanza som jag nämnde, de gynnas utav den höga aktiviteten. De gynnas inte ifall börsen går ner under längre tid. Men ifall det är lite jojo-börs så gör det att folk är mer aktiva på börsen. Och då gynnas de genom att folk handlar mer och courtagenettot ökar. Svedbergs är ett annat företag som jag anser har en ganska låg värdering så jag ser inte nedsidan lika stor som många andra bolag. Fastighetsaktier som jag äger till exempel, de har ju mest uthyrning i Sverige eller i Norden. Och då skadas man inte lika mycket utav ett eventuellt handelskrig då. Förutom om det inte är så att det sprider sig vidare och företag i samhället, alltså att det blir ett väldigt stort problem att hyresgäster inte har råd att betala sin hyra då såklart. Men förhoppningsvis så är ju mina fastighetsbolag tillräckligt kvalitativa att de har stabila hyresgäster som har råd att betala sin hyra även om det stökar till lite grann. Bitcoin är också ett exempel på en defensiv investering som jag äger. De har faktiskt hållit emot ganska starkt emot börsnedgången som har varit nu. Bitcoin har faktiskt gått ner mindre än vad börsen har gjort. Bitcoin kom ju faktiskt upp ur finanskrisen 2008. Det var ju så den kom till. Och jag tänker att kanske fler börjar kika på alternativa investeringar som exempelvis Bitcoin för ett store of value när man tittar på möjligheter för att sätta sina pengar i arbete utanför börsen eller andra typer av traditionella investeringar. Och på tal om Bitcoin så kommer här ett litet inslag ifrån gamla bleka Marcus. Ingen kan ha missat Bitcoins snabba uppgång de senaste 10 åren. En undersökning från CoinShares från 2024 visar dock att bara 9% av svenskar investerar i kryptovalutor jämfört med hela 15% i Västeuropa. Så trots att Bitcoin har haft en fantastisk uppgång och att fler länders centralbanker börjar titta på möjligheten för en Bitcoin-reserv så är det många som drar sig för att våga investera i krypto. Enligt undersökningen så påstår 55% att de inte har tillräckligt med kunskap för hur kryptotillgångar funkar. Bitcoin som investering kan nämligen öka din portföljdiversifiering. Faktum är att rapporten från CoinShares visar att endast 4% exponering i din portfölj räcker för en optimal balans mellan risk och avkastning. Den höga volatiliteten skapar en avkastningsmöjlighet, men stora krascher kan också minska ditt totala värde om du har för stor allokering emot kryptovalutor. Så en liten exponering räcker, så som jag brukar föreslå,
Se bara bitcoin och andra krypto som en liten krydda till portföljen. En rätt andel som du kanske ombalanserar kvartalsvis kan istället optimera din avkastning över lång sikt, visar rapporten. Så om du överväger att lägga till bitcoin i portföljen, då vill jag rekommendera att du tittar på CoinShare XBT Providers kryptocertifikat. De handlas på samma sätt som att köpa aktier på börsen och kan köpas på Avanza och Nordnet integrerat på ett ISK-konto. Det här är en intressant möjlighet med tanke på att ISK nu även har en skattefri gräns. Produkterna har funnits i Sverige sedan 2015 och om du vill läsa mer information om produkterna så finns det en länk i beskrivningen. Tack så mycket, Marcus. Så överlag, hur ska man tänka nu då i stöket som sker? Jo, det du ska fundera på är ju, vad är din strategi? Det viktigaste på börsen, det är att du håller dig till en strategi som funkar för dig och att du kan sova gott om natten. Som sagt, kolla på min börskraschvideo som jag gjorde för några år sedan och fundera lite kring, vad är din strategi när det skakar på börsen? För det är viktigt att du förhåller dig till din strategi så att du orkar. Så att du inte paniksäljer allting när det rasar 10% och sen så kanske du är utanför marknaden i 10 år och missar väldigt god avkastning. En bra bild som jag såg idag i DI till exempel. Oskar som är en duktig trader var med i DI och visade upp den här grafiken, den här datan. När VIX-index har stängt över 50, vilket hände den 8 april i år, så har man fått i genomsnittsavkastning på S&P 500 på ett år 35%, på 5 år 129% efter det här tillfället. Och jämför man det med avkastningen i snitt när VIX har stängt under 50 så är det bara 12% och 74%. Så det är ganska hög sannolikhet att långsiktigt efter att VIX har stängt över 50 så kan man få en väldigt god avkastning genom att äga aktier. Och det tycker jag att du ska fundera lite på. Jag vet att Felix gjorde en bra video och nämnde VIXen också. Såklart ska man inte ha det som enda parameter, men det kan vara värt att fundera på. Nu vill jag veta hur du agerar i det här stöket. Säljer du? Köper du? Har du bytt strategi? Bytt portfölj kanske? Skriv det i en kommentar här nedanför. Tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video och livestream. Ha det gött! Ciao!